Mitt namn är Per-Olof Arnäs, jag är forskare i logistik på Chalmers och jag ska prata om vad vi gör för att möta bland annat mål nummer 8. Jag är aktiv i flera projekt som syftar till att effektivisera transportindustrin. Tittar vi på mål 8.2 till exempel, så står det uppnå högre ekonomisk produktivitet genom diversifiering, teknisk uppgradering och innovation. Bland annat genom att fokusera på sektorer med högt förädlingsvärde och hög arbetsintensitet. Och där har vi transportindustrin som ett praktexempel. Transportindustrin använder väldigt mycket energi och är extremt svår att managera och styra. Vad vi jobbar med är transportindustrins digitalisering. För mycket av det som händer i transportindustrin, och nu pratar jag främst godstransporter, så sker informationshanteringen idag ganska så ineffektivt. Så att ett stort exempel som jag kan dra då, det är ett stort EU-projekt som vi precis har dragit igång, där Chalmers är en av de ledande aktörerna. Projektet heter Iolix och det syftar till att skapa en digital infrastruktur, ett digitalt ekosystem kallar vi det, för godstransporter i Europa. Och det långsiktiga målet med det här är att effektivisera transportindustrin så att vi på sikt kan dra ner koldioxidemissionerna med upp till 30% i transportsystemet. Tack vare att man får tillgång till bättre information, mer information, bättre beslutsunderlag och att man då kan fatta bättre beslut i transportindustrin. Och det spelar ju in till det vi kallar för mål 8.4 sen då, att vi ska förbättra. Fram till 2030 ska vi successivt förbättra den globala resurseffektiviteten i konsumtionen och produktionen. Och det är precis det transportindustrin, som har en enormt hård koppling till BNP-utveckling. Transportindustrin måste då bryta det här hårda beroendet genom att jobba smartare och inte mer, bara för att vi får en växande ekonomi. Det pågår redan mycket samverkan mellan Göteborgs universitet och Chalmers. Jag sitter själv med i ett center som vi har som heter Northern Lead, som syftar till att stärka logistikforskningen mellan våra två universitet. Och där är vi ett stort antal forskare, både på framförallt Handelshögskolan och Chalmers, som samverkar för att utveckla logistikområdet då, som är ett väldigt viktigt område. Ett annat område som växer upp nu och som måste tas på största allvar är digitaliseringen. Det inrättas nu en digitaliseringsprofessur här på min arbetsplats. Och digitalisering är mycket, mycket mer än bara informationsteknologi. Det handlar om att vi har en transformerande kraft som genomsyrar hela samhället. Och här krävs inspel från många olika discipliner. Både de rent tekniska disciplinerna, men också sådana som fokuserar mer på management och hur man styr processer. Men sen kommer också människans roll i en digitaliserad värld, där nya yrken dyker upp. Gamla yrken försvinner. Vi börjar på ett fysiskt plan att interagera med data genom smarta klockor, smarta glasögon och så vidare. Så att här krävs det en bred tvärdisciplinär samverkan mellan olika lärosäten och olika universitet. Och samverkan får inte sluta bara där, för att vad vi ser är att utvecklingen ute i samhället går så snabbt nu att vi behöver vara en ännu mer aktiv spelare för att få ut våra forskningsresultat och få ut den kunskap som vi faktiskt skapar i våra miljö här. Ut till samhället, till näringslivet, till det offentliga, så att den kunskapen kan göra nytta. Så att det jag önskar mig är, förutom att vi samarbetar mer där vi redan gör inom logistik naturligtvis, så är det en satsning på just digitaliseringens effekter och digitaliseringens möjligheter. God jul och gott nytt år!